När din kommun väljer Grundfos som samarbetspartner för dina spillvattenprojekt får du mer än innovativ pumpteknologi för pengarna. Du får en pålitlig och ambitiös partner med 75 års erfarenhet från branschen. Dessutom bidrar du till att möta världens vatten- och klimatutmaningar. Sen vi la grunden för den första Grundfos-verksamheten för mer än 75 år sedan har det nämligen legat i generna för Grundfos att göra positiv skillnad för omvärlden. Därför stöder vi helhjärtat de globala FN-målen 6 och 13. Vi vill sätta vatten på dagordningen och vara ett föredöme med vår egen produktion, där vi sedan 2008 har minskat vattenförbrukningen med 34%. Målet är att vi ska halvera vår vattenförbrukning till 2025 och att vi till 2030 ska ha bidragit till att få fram säkert dricksvatten till 300 miljoner människor i nöd. Före 2025 ska vi också ha halverat våra egna CO2-utsläpp. Och vår ambition är att vara klimatpositiva 2030. Under mer än 20 år har vi investerat massivt i egen produktion av pumpstationer och har idag en fabrik i Danmark som är unik på marknaden och som ger dig många fördelar, vilka stöder kraven på effektivitet och hållbarhet i projekthanteringen. Vi har specialiserat oss på standardlösningar, vilket innebär att du sparar tid på specifikationsbeskrivningar, minskar dina projektutgifter, uppnår kortare leveranstid och får mer effektivt underhåll. Med vårt omfattande kunnande om VA-marknaden och de höga anläggningskrav som ställs kan du vara säker på att få hög kvalitet i hela processen, från specifikation till färdig leverans. Vi både utvecklar och producerar pumpar, styrenheter och pumpstationer och kan därför leverera totallösningar som innefattar samtliga komponenter. Vår fabrik med prefabricerade pumpstationer drar nytta av Grundfos hela expertkunskap om samtliga komponenter i en pumpstation. Hela kedjan, tillverkning av pumpar och pumpstationer, försäljning och logistik samverkar för att ge dig den bästa leveransen och servicen. Vår högt specialiserade projektavdelning konfigurerar och illustrerar dina kravspecifikationer med hjälp av toppavancerade simuleringsprogram. Och i nära dialog med dig projekterar vi pumpstationerna så att de uppfyller alla krav på kvalitet och standarder. Pumpstationerna levereras med alla invändiga installationer monterade, klara att grävas ner. Vi eftermonterar pumpar på kopplingsfötter med guiderrör och installerar kompletta styrenheter i automatikskåp. Med kapacitet att producera en av världens största prefabricerade pumpstationer garanterar vi dig driftsäkerhet även i områden med mycket stora vattenmängder, till exempel på grund av ökad förekomst av kraftiga skyfall. Pumpstationerna levereras med fullständig CE-märkning med riskbedömning för varje pumpstation. CE-märkningen omfattar pumpstation, styrenhet, pumpar, installationer, tillträde till själva pumpstationen samt yttre tillträdesvägar. Leveranssäkerhet, kvalitetssäkring och arbetsmiljö är A och O för Grundfos. Och vår fabrik är därför certifierad på samtliga dessa tre områden. Pumpstationen är nu klar att lastas och transporteras säkert till sin destination. Efter installation av pumpstationen är det viktigt att bibehålla hög driftsäkerhet och effektivitet så att den totala lösningen får så lång livslängd som möjligt. Grundfos har en egen serviceavdelning och samarbetar med flera auktoriserade servicepartners runt om i landet. Vi har även en certifierad verkstad med testbassäng där vi kan kvalitetskontrollera pumparna i din leverans innan de går iväg. Serviceavdelningen kan också bygga om äldre pumpstationer för att energioptimera dem. Grundfos fabrik med prefabricerade pumpstationer är din garanti för hög kvalitet, driftsäkerhet och hållbarhet under hela processen. Från specifikation till färdig pumpstation.